tripping. Thank you.
spelar lite mer, tar återigen ledningen i matchen, 2-1, och målskyttar om nummer 75, Jesper! Jesper! Rutan assist. Tiden var 11.56. 2-1.
Kungsbänga kan få sin ledning till 4-2. Och målskydd för tredje gången i matchen. Nummer 83, Daniel! Daniel! Rutan assist. Tiden var 31-29. 4-2.
Vladić bygger kan på sin ledning till 5-2. Och målskytt på lagets andra hörna. Och nummer 24 Martin! Martin! Och passningen där står 8-3 Daniel Andersson för. Till 1-37-54. 5-2.
återstår det en minut utav den första halvleken. Thank you.
Vidal Ytterbring ökar på sin ledning till 6-2. Och målskyttarna går på nummer 10 i läget. David! Fast nu kommer han från 7 Lars Fann. Tiden är var 5-4 för 9. 6-2. Det kommer att bli en extra dragning.
en vinnare som får 10 000 kronor från Ida Hjärtberg. Då har vi tillägg på 30 sekunder på matchen. Tillberga och reducerar till 6-3 och målet för laget är nummer 22, Tobias Eriksson. Rutan sist.
Tiden 64.43. 60. Yeah!
så har vi också fått matchens första utvisning. Tillbärgaren är en sjuk i en parklubb som utvisas till utgången för fastbrottning. Till en 70-59.
spelar vi 21 minuter på sin ledning till 7-3. Och målskytt upp på straff. Var nummer 10, David! David! Tiden var 78-45. 7-3. Det var straff utan utvisning. Och ger man Villa Lidköping med gjorde mål så blir det...
I tittarklassen är det nummer 39, Ivan Leberger. Och i Milan i Köping så är det nummer 83, Daniel Andersson. Och då får blommor och solkunder från Inge Flora Fräsch. Gör vi deras plötsnande på Skaragatan ner i Köping. Resultat.
Vi har liksom en ryka på sig ledning då till Jote och målskytt den här gången var den nummer 7, Lars! Lars! Fast det får han från 9-1 i Johan Östlund. Tiden var 9-15. 9-3. Så är det bara inte för liken att det ska inte ha mer långspanning än hens. Så lägna gärna i som solsätt eller Ja, det här har vi också gjort en annan som vi har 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 gjort en